Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur. För att jag kan vara glad. Och sur. Men, jaha. Idag är det jävligt fint väder. Solen skiner idag. Men, det är kallt. Men det är väldigt, väldigt fint väder. Och nu har faktiskt solen börjat göra det som den ska göra. Nämligen att värma upp. Yes! Men, välkomna till mitt musiktips kanske jag borde säga. Idag så ska jag tipsa om Giratina Battle Theme ifrån Pokémon Platinum. Varsågod.
Ja, det var Giratina, whatever, battle theme ifrån Pokémon Platinum. Jaha, vad kan jag säga som detta musikstycke? Ja, jag kan ju dra ett skämt och säga att musiken är lite distorted, ha ha ha. Vad rolig jag är. Men ja, de som har spelat Pokémon Platinum kommer att förstå vad jag menar när jag säger att musiken är lite distorted. Ja, fine. Ni vet, nedförsbacke. Men jo, anledningen till att det är ett roligt skämt att musiken är lite distorted, det är för att stället där man möter Giratina på i Pokémon Platinum heter Distortion World, helt enkelt. Och det stället, av många anses det vara lite creepy sådär. För ingen av fysikens lagar gäller i den världen. Man kan liksom gå och surfa upp för väggar i en 90 graders vinkel. Och man kan få plattformar att bara helt randomly åka in framför en. Och ska man hoppa mellan dem. Allt detta medan en stor svart skugga flyger under en. Vilket då är Giratina Origin Form. Men ja. Ja, ja. Men jag tycker den här musiken är väldigt bra. Så gå och lyssna på Giratina. Hur den uttalas. Battle Theme ifrån Pokémon Platinum. Och det var allt för detta musiktipset. Gå och lyssna på låten jag precis tipsade om. Gilla. Kommentera. Och prenumerera som man gör på en tidning. Men ja, vi ses nästa gång. Det här är Glad och Sur som säger hej då. Bye. Jag missar knappen fan också.